Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet som i denna video kommer följa upp på föregående video där jag presenterade den första av två grupper med lärare som jag intervjuat. I den här videon kommer vi att titta på svaren ifrån tre stycken andra lärare från ett annat gymnasium här i Tokyo som jag har talats vid med. De här lärarna har olika bakgrund, de har olika ämnen som de undervisar till skillnad från föregående grupp där alla tre var engelsklärare. Och i det här fallet också så saknas det dessvärre en intervju med en biträdande rektor på grund av att helt enkelt det fanns inte tid. De har fullt upp med examinationer just nu, det är slutet av terminen och på så sätt så tyvärr kunde inte den datan samlas. Men i det här inlägget så kommer jag berätta lite grann om lärarnas upplevelser, deras redogörelser av hur det är att samarbeta med andra lärare på deras skola, hur det är att dela med sig av sitt innehåll till andra och hur de jobbar med sitt kollegiala utvecklingsarbete. Välkomna! Lärarna från den här skolan berättar att på deras skola så har de gemensamma mål och en policy som alla lärare ska arbeta efter. Men de kritiserar däremot att man talar väldigt sällan om den här policyn eller om de här målen utan att det är snarare som oskrivna regler som alla förväntas följa. En av respondenterna är särskilt kritisk och säger följande citat. To me, the school does not have a concrete culture. If we have one, it is only the preparation for the entrance exam. En av de andra lärarna beskriver att skolan är väldigt toppstyrd. De beskriver till exempel att det finns fördelar med en toppstyrd skola. Därtill finns inte den här styrningen så kommer lärarna ta den lätta vägen så som de beskriver det. Två av de tre lärarna som jag har träffat är ensamma i sina ämnen. Det vill säga att de har inga kollegor som undervisar samma ämne på sin skola. Den tredje läraren tillhör ett språkämneslag och på så sätt har en ganska stor grupp lärare kring sig. Ungefär 10 stycken som undervisar samma ämne. Det här har lett till att de har väldigt få naturliga tillfällen i sin vardag för att samarbeta, till exempel att dela med sig material till andra, att diskutera metoder eller helt enkelt att ha diskussioner om sin undervisning. Den ena respondenten då som tillhör språklärarna däremot har ju på grund av sin större grupp lärare fler tillfällen att kunna samarbeta och dela med sig av. Han upplever att hans ämneslag har ett väldigt öppet och väldigt gott klimat. Det beror också delvis på att han är ansvarig för både kursplan och för inträdesprovet till universitetsstudien där han beskriver att han presenterar sin plan för de andra lärarna och att de gemensamt kan kritiskt diskutera den här och komma med kritik till varandra utan att det tas personligt. Och att det här då beskriver han som ett väldigt gynnsamt klimat för samarbete. Gällande samarbete med andra lärare som inte tillhör sina ämnen så sker det till exempel då lärarna är ansvariga för aktiviteter utöver sitt pedagogiska uppdrag. Till exempel är det väldigt typiskt i japansk skola att man har klubbaktiviteter efter skoltid och att då varje lärare ansvarar för då en sådan aktivitet. Där en av de här lärarna säger att det är vid sådana tillfällen som man kan möta andra lärare och att det här är faktiskt en del av en positiv bild av de aktiviteterna då till exempel läraren eller respondenten i det här fallet då beskriver att han är mentor för en grupp och att är en elev som han upplever har problem på något sätt med undervisningen så kan han diskutera den här elevens situation med en annan lärare som då exempelvis ansvarar för en klubbaktivitet som eleven deltar i. Alla tre lärare är däremot starkt kritiska till de aktiviteterna utöver sitt pedagogiska uppdrag där de upplever att de tar tid ifrån sin undervisning eller tid som de skulle kunna använda till att förbättra sig själv där att lägga på ämnen som inte har med undervisning att göra. Trots detta måste de tre lärarna vara ansvariga för sådana aktiviteter på grund av ett starkt gruppklimat där en lärare som inte ansvarar för en sån aktivitet så som de beskriver då, talas bakom ryggen på dem och att det här skulle då skapa sociala problem för dem i sitt samarbete med andra lärare. Och på så sätt, på grund av det här grupptrycket, så kommer de helt enkelt att falla in och arbeta på det här sättet.
De tre respondenterna ger exempel på hur deras utbildning kan ha gett dem goda egenskaper inför sitt lärararbete. Till exempel hur man skapar en lektionsplanering, hur man skapar mål som man kan möta och hur man följer upp dessa mål. Däremot så understryker de tre respondenterna att samarbete är någonting som de har fått lära sig på egen hand när de har kommit in i undervisningen. Den nog mest intressanta punkten här gäller fortbildning, där de tre lärarna som jag träffade beskriver att på grund av skolans kultur där man har många aktiviteter som tar tid ifrån sitt pedagogiska uppdrag och där man har en kultur av att inträdesprovet styr väldigt mycket av hur undervisningen går till, så har de här lärarna kommit att söka efter egna tillfällen där de kommer utbilda sig. Och till och med så är det två av de tre respondenterna som själv håller i seminarium eller håller i studiecirklar eller föreläsningar för andra lärare på grund av att de anser att utbildning och kollaboration är så viktigt för deras yrke. Och det här härleds alltså till två stycken saker, där den ena är att de inte har naturliga tillfällen att samarbeta eller dela med sig i sin vardag. Och det andra är då att skolan styrs väldigt starkt uppifrån av då framförallt förväntningar på att man ska undervisa för att möta målbilden för inträdesprovet till universitetsstudier. En av lärarna som är relativt ny på skolan kritiserar den formella utbildningen som man får genom att han beskriver det på följande sätt. It's like lectures by a supervisor. It can be any kind of topic like sexual harassment, to follow the rules, something like that. It is not necessarily academic. It is not professional development, more like to be a faithful servant. They just want to do something with teachers. They just want to show they try to improve teachers. It's superficial. Sammanfattningsvis då så upplever de här lärarna att det bästa sättet att lära sig är att titta på hur andra lärare gör och att lära sig av deras hantverk när man verkligen ser det i praktiken. Någonting som de då själva söker upp på egen hand. Och även också att lyssna på elever och att aktivt ta till sig av elevers återkoppling. Utifrån detta kan vi lära oss att de intervjuade lärarna finner få tillfällen i sin vardag för att kollaborera tillsammans med andra lärare eller att lära sig från andra. Undervisningen ramas in av inträdesprovet till universitetsstudier, vilket upplevs begränsa lärarnas pedagogik. Samtliga lärare anser att det är centralt för deras jobb att kontinuerligt utvecklas och att dela med sig till andra lärare. Lärare som vill bli bättre söker aktivt efter sätt att utvecklas på sin fritid, bland annat genom att själva hålla i seminarium, föreläsningar eller studiecirklar. Det finns även ett klimat där lärarna upplever att om de inte tar på sig att ansvara för klubbaktiviteter så kommer det att få sociala effekter, varpå de finner att dessa aktiviteter hjälper mer än hjälper i deras profession. Skolan erbjuder fortbildning, men den används främst för andra ämnen än att utveckla lärarnas kompetens. Avslutningsvis, kommentera gärna med era reflektioner kring vilka för- och nackdelar ser ni med en toppstyrd skola? Och hur ser ni på att lärare förväntas ansvara för aktiviteter efter sin avslutade undervisning? Och avslutningsvis, ni lärare som också saknar ämneskollegor på er skola, hur hittar ni forum för kompetensutveckling? Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Välkommen åter!